Välkommen tillbaka till en ny Get Ready With Me. Den här gången så tänkte jag visa min vardagliga sminkning och en outfit. Så vi börjar med att köra lite concealer med min makeup store 3 i 1. Och jag älskar den här concealern, har sagt det förr och säger det igen. När jag har blandat ut min concealer så kommer jag att lägga en CC cream och en BB cream för att jämna ut och hitta min hudfärg som jag har för nu liksom, eftersom att jag inte använder brun utan sol, så då passar inte min mörka direkt. Man vill inte gå med för mörkt ansikte. Och när jag har blandat ut den här smörjan så kommer jag gå över till en highlighter i krämform från Maybelline New York. Som jag bara lägger på lite lätt och sedan blandar ut med min sponge från Real Techniques. När jag har blandat in det i hyn så tar jag mitt banana powder från Anastasia Beverly Hills Contour Kit och lägger under ögonen för att ljusa upp och framhäva de dragen. Efter det så tar jag mitt puder från Neutrogena heter det, och lägger i hela ansiktet. Sedan är det dags för brynen och jag använder som vanligt mitt Anastasia gel som jag också älskar. När jag är nöjd med mina ögonbryn så tar jag min Gimme Brow från Benefit och sätter ögonbrynen på plats och gör dem lite fylliga eftersom att det är fibrer i den här produkten. Nu är det dags för ögonskuggor och jag har numrerat dem så att ni ska se, men jag börjar i alla fall med Matte Singh och sen så har jag Matte Garcia tror jag heter och sen Matte Hung. Det här är då min Meet Matte Nude Palette som jag älskar. Och där kommer Oliver, puss älskling. Ja, det här gör jag bara och lägger i mitt crease för att jag vill liksom mörka ner det och framhäva och göra lite konturer på ögonlocken också. Sedan så tar jag min Mary Luminizer och lägger på brynbenet för att ljusa upp under där. Och sedan har jag min älskade mascara från Wollum från... som heter Wally Million Lashes Soak Tour. Och lägger dem lite på ögonfransarna eftersom att jag ändå kommer att klistra på lite ögonfransar som vanligt. Det går inte en dag utan att jag inte har ögonfransar när jag sminkar mig. Och dessa är bara från Ardell. Sen så tar jag mitt Bahama Mama bronzer och lägger det som en liten contour. Och när jag har lagt den så tar jag även ett blush, även detta från The Balm, och det är det här nya Instain Long Wearing Staining Powder Blush. Och så tar jag min Mary Luminizer igen och highlightar och liksom lägger på de områden jag vill ljusa upp. Så torkar jag av läppprodukterna som jag haft innan, det vill säga Lypsyl, och lägger mitt läppstift Cream de Nude från MAC. Och sen så har jag lite hårgrejs för mig här nu. Det där är en heat protector som jag använder när jag ska platta håret heter det. Så jag borstar igenom mitt hår och sedan så plattar jag lite bara för att få det att lägga sig på sin plats och bli lite glansigare. Och få lite liv helt enkelt. Och efter att jag har plattat min hår så kommer ni få se lite outfitbilder jag skriver så att ni kan se vart allting jag på mig kommer ifrån. Jag hoppas att ni är nöjda med den här videon, så ses vi nästa. Puss på er!